I'm feeling good, just excited for the game tomorrow, and that's the only focus now. We go today to Degerfors and just full focus on that. Describe what these three games have meant to you to be able to start in Esbo. I don't know, just good to get the first game and then keep it up with two good games after that one. And now just keep on going, like tomorrow is another game and we just forget about everything else. And we're always like trying to get better, me and Tim, all day, and Tim, Linus also. Like, yeah, the chemistry is really good. Vi försöker alltid ha fokus på vad vi är här och nu och sen vad kunde vi gjort bättre och sen inför nästa match vad måste vi vara beredda på att vad kan vi ställa oss inför. But you're only 20 years old. The keepers, they are getting at their peak at around 35 or so. So how good are you going to be? Maybe not 35, maybe 30 or something. But yeah, we'll have to see. Of course I try just to improve every training, and that's the focus, always getting better every day, every time, getting 1% better, trying at least. Om vi tar just Hakon här då, han är 20 år, han har hållit nollan 3 matcher i rad och håller självaste Tim Rönning utanför guldstridsmatcherna. Hur är han så här himla bra? Jag skulle säga att Hakon har visat att han håller för den här nivån och kommit in och gjort det bra. Sen vet vi också om att vi har Tim som vi vet sedan tidigare håller en hög nivå. Och någonstans tror jag det är bra att båda kände att det finns en konkurrens och att de sparar varandra på träning. Men också att de kan spara varandra via deras matcher. What you in practice today and you constantly talk, evaluating. Yeah, we were just talking about mostly when we concede a goal, like talking about what we can do better, what we like, positioning, movement, everything. So always trying to find something to do better. Yeah, that's training for.